Hjälpverb. Exempel. Vill. Jag vill åka hem. Han vill börja jobba här. Vi vill gärna hälsa på er. Jag vill inte lämna dig så här. De vill inte flytta på sig. Ville. Jag ville åka hem. Hon ville bara vila en stund. Vi ville hellre äta glass. Jag ville inte ha semester de veckorna. De ville inte skilja sig medan barnen bodde hemma. Brukar. Jag brukar dricka te på morgonen. Hon brukar alltid gå upp vid 6-tiden. De brukar ofta hälsa på oss på helgerna. Han brukar inte träna så ofta. De brukar inte jobba på lördagar. Brukade. Jag brukade träna mycket när jag var ung. Vi brukade ses på fredagar. De brukade träffas efter jobbet. Han brukade alltid gå den där vägen. De brukade inte äta godis på vardagar. Måste. Jag måste gå till jobbet nu. Vi måste skynda oss. Hon måste städa sitt rum. Du måste inte diska precis nu. De måste ofta jobba på helgerna. Var tvungen att. Måste i preteritum. Du uttalar att som att eller å. Jag var tvungen att gå till jobbet. Vi var tvungna att skynda oss. Hon var tvungen att städa sitt rum. Du var inte tvungen att berätta det. De var ofta tvungna att jobba på helgerna. Behöver. Jag behöver gå till jobbet nu. Vi behöver skynda oss. Hon behöver städa sitt rum. Du behöver inte diska precis nu. Han behöver ofta vila sig efter jobbet. Behövde. Jag behövde fixa frukost till barnen. Vi behövde ta hjälp för att klara det. Han behövde klä på sig. Du behövde inte be om lov. Han behövde alltid ha god tid på sig. Obs! Behöver kan också vara ett huvudverb. Vi behöver nya skor. De behövde ett större hus. Får. Du får vänta några minuter. Ni får sluta med det direkt. Jag får jobba halvtid i 2 veckor. Man får inte röka här. Man får inte köra bil här. Fick. Jag fick stå kvar där länge.
Vi fick arbeta i flera timmar. Jag fick gå hem efter några minuter. Vi fick inte prata om det. Man fick inte ställa några frågor. Obs! Får kan också vara ett huvudverb. Du får mina pennor. De fick inte några läxor. Bör. Du bör ha cykelhjälm när du cyklar. Ni bör skynda er om ni vill hinna med bussen. Jag bör fortsätta nu för att bli klar. Man bör alltid ha vatten med sig. Man bör inte löpträna varje dag. Borde. Du borde ha hjälm på dig. Ni borde gå hem nu. Jag borde tänka mig för. Man borde inte stressa så mycket. Man borde inte låna pengar. Kan. Jag kan hjälpa dig. Du kan vänta här. Vi kan stanna en timme till. Jag kan inte komma imorgon. Du kan inte stå här. Kunde. Han kunde lyfta bilen själv. Du kunde ha väntat på mig. Vi kunde inte koncentrera oss. Jag kunde inte resa mig ur sängen. Försöker. Jag försöker tänka på annat. Vi försöker studera svenska nu. Hon försöker lära sig franska. Jag försöker verkligen bearbeta detta. Han försöker ofta tala allvar med dem. Försökte. Jag försökte tänka på annat. Vi försökte koncentrera oss. Hon försökte göra det själv. Du försökte bara hjälpa henne. De försökte alltid styra mig. Du kan säga försöker eller försöker att. Båda är rätt. Försökte. Jag försökte att tänka på annat. Vi försökte att koncentrera oss. Hon försökte att göra det själv. Du försökte bara att hjälpa henne. De försökte alltid att styra mig. Det finns fler verb som används både som hjälpverb och som huvudverb. Till exempel börjar, slutar, hinner, låter, slipper, tänker, fortsätter, vågar, lär och verkar. Jag börjar jobba 7:00. Jag börjar jobbet 7:00. Hon slutar jobba vid 5. Hon slutar jobbet vid 5. Du hinner göra läxorna sen. Du hinner med läxorna sen. Jag slipper vakna tidigt imorgon. Du slipper disken om du städar i köket. Hon tänker gå i pension nästa år. Hon tänker på sina barn. Jag fortsätter att läsa i höst.
Jag fortsätter med kursen i höst. Kom hit om du vågar. Jag vågar inte hoppa fallskärm. Det verkar vara lång kö. Hon verkar vara trött. Hon verkar trött. Det lär dröja innan vi kommer tillbaka hit.